Pull your call data, that's all I got from it. One down. Jag är bara irriterad. Åh, vi ska långt. Vi ska långt i alla fall, ni ser det är folk här. Folk inne i det här huset. Jag hinner inte se dem. Nu såg jag ett skott i alla fall. Oh, det var han vi körde med nyss ju! Marcus Nosson. Kolla. Fisken. Vad fan. Håller på kullen så han inte får flare. Men nu kommer han. Åh, han är så jävla toast där inne. Kolla här. Advisor. Varfan? Ja, jag körde men jag kan splitta. Hur mycket skottar du nu? Ja, men det är så. Jag har 87-35. Japp. Han är ju Woodworks med 270. Där springer han. Kommer han 271. Japp, håller koll ditåt. Två träffar på level 3. Ja, det kommer upp en för berget nu, Nisse. Nej, jag har slutskott, slutskott. Han kutt. Oh shit, jag blev skjuten uppifrån. Uppifrån, kolla höger, kolla höger, kolla höger. Jag måste ta ut det. Ja. Inte bara det. Får jag på att välta upp mitt jävla vinglas där jag blir så hetsig där.
Why won't you die? Det där var fett, eller hur? Aj. Säger det. My fucking aim is on point idag. Är han ressad där uppe? Det är omöjligt. Ja, det låg han. Ha ha ha.